Läderstövlar, läderhandskar och skinnkläder är idag en självklar del av vår vardag. Och det är sällan vi frågar oss var det kommer ifrån. Men det finns en baksida. I kvällens Kalla fakta ska ni få följa med till modeindustrins bakgårdar där barn arbetar under slavliknande förhållanden. Men först lite mingel. Varmt välkomna till Habit Modegalan 2013. Vilka snygga läderskor du har. Tycker du det? Ja, det tycker jag med. Vad symboliserar läder? Naturen och ärlighet. Sexy, snygg, glamorously inne nu. Det är väl härligt. Jag älskar läderbyxor. Jag tycker det är snyggt, kvinnligt, fint, bara bra. I modevärlden är skinn och läder alltid rätt. Naturligt, hållbart och kanske lite vilt. För vanliga konsumenter har också skinnkläder, läderskor och andra varor blivit allt mer tillgängliga. När produktionen flyttats från Europa har priset på råvaror och löner sänkts. Men vad vet vi egentligen om det billiga lädret? Och vad har vi rätt att få veta? I kväll följer vi med ett franskt tv-team till Bangladesh, ett av Asiens fattigaste länder. Bilderna vi kan visa är unika och skildrar baksidan av landets framgångsrika läderexport. Emmanuel var tidigare inköpare på ett modeföretag. Idag har hon bytt sida och jobbar med att förbättra villkoren för arbetarna i huvudstaden Dhaka. Emmanuel blir teamets biljett in i läderbranschen. Il y en a beaucoup, H&M, Zara, Carrefour, Monoprix, Okadi, Pimki, je dirais l'ensemble des franchisés, enfin peut-être pas, on va dire bas, moyen de gamme, sont implantés, enfin produisent au Bangladesh. Med dold kamera stämmer Emmanuel träff med en skotillverkare och låtsas vara intresserad av ett samarbete. Skotillverkaren radar stolt upp olika europeiska märken som han säger sig leverera till. Det är Amolux. Ja. Amolux produkt. Ja. Det är the Mellow Yellow product. Det är Mellow Yellow. Ja. Yeah. Yeah. Oh yeah. This is all French. This is all French. Yeah. Yeah. Chefen guidar genom en ren och modern fabrik där arbetarna är försedda med munskydd. Emmanuel misstänker att bilden är tillrättalagd. Hon bestämmer sig för att åka vidare till en underleverantör. Här tjänar arbetarna mindre än motsvarande 400 svenska kronor i månaden. En av de lägsta lönerna i världen. They work on Friday? Now Friday. Yeah, Friday. They work? Yes. Every week? Every week, no. Some week. Även råvaran är billig. $2. $2, one square foot? Yeah. Okay. And where does the leather come from? Yes, Azari bag. Azari bag? Yeah. Azari bag. Ett av Dhakas fattiga slumområden. Det är här nästan allt läder bereds och garvas. Västerlänningar är sällsynta, men tack vare den lokala hälsoforskaren Philip Gain lyckas man ta sig in i ett av garverierna. Många av de som jobbar här är barn, de yngsta 12 år gamla. Företagets representant vet att det är olagligt att använda barnarbetskraft. Och som en avledningsmanöver börjar han berätta om sina låga priser. Teamet vill fortsätta intervjun med flickan i garveriet.
Man vet att hon heter Nupur och är 15 år gammal. Efter några dagars letande har man hittat henne. This one of your daughter? This one of his daughter? It's me. Okay. Sen Nupurs pappa blev arbetslös hänger familjens överlevnad på att Nupur och hennes syster jobbar i garveriet. När Nupur var yngre drömde hon om en helt annan tillvaro. Krossade framtidsdrömmar är inte det enda problemet i Hazaribagh. På ett annat garveri tar sig teamet in till de rum där kohudarna behandlas med kemikalier och tungmetaller. Ett arbete som innebär direkta hälsorisker. En modig industri där arbetarna får betala ett högt pris och arbetsförhållanden som aldrig skulle accepteras i många av de länderna där varorna säljs. Efter pausen ska vi ta oss ännu längre in på modebranschens bakgård. Med dold kamera tar sig det franska tv-teamet längst in i ett av de många smutsiga lädergarverierna i Bangladeshs huvudstad Dhaka. Hettan och stanken är outhärdlig. En del av dem som jobbar här ser ut att vara på väg att förlora medvetandet. Yes. Mängder av kemikalier förvaras helt öppet. Ett exempel är myrsyra från svenska Kemira. Formic acid. Flera ämnen är direkt hälsofarliga. Däribland kvicksilver som hjälper till att fixera färgen i lädret. Arbetarna hanterar kemikalier och tungmetaller med bristfällig skyddsutrustning. You know what there is, what product there is in the product in the diode. Här jobbar även 22-årige Abdul Halim. Inte heller han har någon aning om vilka ämnen han arbetar med. I garvningsprocessen används stora mängder av tungmetallen krom. This comes from big tanneries and now they're dumping it here and then small tanneries will buy from them. So this is not free. They're reusing the chrome? They're reusing the chrome. Flytande krom är förrädiskt. När det har kommit i kontakt med syre kan det övergå i en form med beteckningen krom 6. I höga koncentrationer är krom 6 cancerframkallande. En man visar vad som hänt efter att han har kommit i kontakt med vätskan. I Hazaribagh tas allt tillvara. Vid en vägkant arbetar en 28-årig kvinna med att torka överblivet läder tillsammans med sin lille son.
again, Anna. রোজার মাসে আমি এক মাস অসুস্থ ছিলাম, মনে হয় মেডিসিনের দ্বারা নাকি তা জানি না, কিন্তু এক মাস আমি অসুস্থ ছিলাম এবং অসুখ মানে আছেই, কিন্তু ডাক্তার কবির তো দেখা নয় না, এই জন্য কিছু ধরা পড়ে না। De sjuka lärararbetare som trots allt har lite pengar köar för att få vård. Läkaren Kamrun Naha tar varje dag emot nya patienter. There is to the examination in this laboratory for AFB. AFB, you know, acid fast bacilli for tuberculosis. Hälsoforskaren Philip Gain har tagit fram siffror som visar att Dhakas läderarbetare är mycket sjukare än andra. Then like say gastritis, it's 15.69 per thousand, but in Tannery it was more than, it was nearly 600. Dysenteri, astma och reumatism, alla är de kraftigt överrepresenterade. Läderindustrin har också skördat direkta dödsoffer. 2011 dog 3 anställda av förgiftning vid ett av de största garverierna. Men den smutsiga industrin är inte bara ett allvarligt problem för arbetarna. Avfallet från garverierna går rakt ut i floden Buriganga och andra vattendrag. Gifterna följer med i fisken och dricksvattnet vidare till Dhakas 15 miljoner invånare. The water, you see, the water is still flowing, but I mean it is filled with all kinds of the garbage. I think this is a tannery and you see a residential building here. So they live in this area and you can imagine they are smelling and they are getting exposed to all kinds of gaseous. När bergen av överblivet läder bränns ligger röken tjock över bostadsområdena. En rök som kan innehålla krom 6 och andra cancerogena ämnen. Av det som blir kvar kokas en gröt. Gröten används som mat vid kycklinguppfödning och fiskodling. This contains all kinds of chemicals, all kinds of toxic materials. So this actually gets into our food chain. Myndigheterna är medvetna om problemen och för snart 10 år sedan la man upp en plan för att flytta och modernisera garverierna. Teamet följer med en lokal aktivist ut ur stan några mil norrut. This is supposed to be the new location for the tanneries of Hazaribagh. All the tanneries, all the big tanneries at least, supposed to move to this place in Savar. Water supply, electricity connections are, it's okay, infrastructure, but... The government has done that? Yeah, it's a government is providing land and the whole basic infrastructure. Ett land som var positivt till flytten och Sverige. Inom statliga biståndsorganet Sida såg man en möjlighet att på ett konkret sätt hjälpa Dhakas befolkning. I Sidas grundmandat ligger ju att hjälpa utsatta och fattiga människor och värre utsattheten de som jobbar på det här stället är svårt att finna. Sida kom överens med regeringen i Bangladesh om att finansiera ett modernt reningsverk.
Det handlade om att Sverige ställde utsikt en miljökredit, det vill säga ett lån till förmånliga villkor som skulle användas till att finansiera det gemensamma reningsverket som skulle uppföras. Men det som först såg ut som en bra lösning blev mer och mer komplicerat. Det fanns allvarliga frågetecken kring upphandlingen av kontrakteringen av det företag som skulle uppföra reningsverket. Det fanns frågetecken kring garveriägarnas vilja att när och om de skulle flytta från den gamla sajten till den nya. Det fanns en hög risk för korruption, och det var faktiskt så att Bangladesh själv tillsatte en utredning på det här senare och upphävde kontraktet. Efter 5 års förhandlingar drog Sida sig ur. Ännu har inga garverier flyttat ut i området. Man blir ju ledsen när man ser bilderna, för att situationen ser ju precis likadan ut nu som den har sett ut under senare år. Frustrationen över garveriernas motstånd och regeringens passivitet är stor bland många i Dhaka. In any civilized nation, it is the polluters who pay. In the case of the Hazari Bagh tannery, it is us, the sufferers, who are paying. We have paid for the government to build them a site. We have paid for the government to build them the central effluent treatment plant. Yet they will not move till they are compensated for the loss of relocation. Advokat Sieda Rizwana Hassan har förgäves stämt flera av garveriägarna i domstol. Nu sätter hon sitt hopp till världens konsumenter. Consumers should be aware that their pursuit for cheap leather things is leading to deaths of many people in Bangladesh, is leading to ecological disaster in Bangladesh. Lädervarorna från Bangladesh skeppas ut över världen och hamnar även i Europa. Och vill vi konsumenter använda vår konsumentmakt kan vi förstås avstå från att köpa. Men hur är det egentligen? Har vi rätt att få reda på från vilket land ett par skor, ett par handskar eller andra varor kommer? Om vi har rätt? Nej, det vet jag inte. Ingen aning. Borde jag veta det eller? Det vet jag inte, ärligt talat, men jag hoppas det. Det tror jag inte. Men jag hade gärna velat veta det, tror jag. Det finns ingen lagstiftning kring detta, utan det är upp till varje företag att om man vill labla in i skon var den är sydd eller var den är gjord, så gör man det. Men det är långt ifrån alla skor där man kan se det, så det är jättesvårt att veta. Swedwatch är en ideell förening som granskar arbetsvillkor och miljöförhållanden i utlandet. Och den som inte vill köpa skor från Bangladesh har det inte helt lätt. Få företag skyltar frivilligt med att de har tillverkning där, eftersom landet är förknippat med dåliga arbetsvillkor inom många olika områden. Men det finns krafter som vill att det inte ska gå att mörka var olika varor är tillverkade. EU-parlamentets utskott för konsumentskydd röstade nyligen igenom ett lagförslag om obligatorisk ursprungsmärkning. Jag tycker att det är bra, för att det ger oss möjlighet att veta mer om produkterna vi köper, och det skyddar i sin tur de som tillverkar produkterna som inte har någon röst. Svensk Handel, som företräder 13 000 svenska företag, hoppas däremot att lagförslaget hamnar i papperskorgen. Vi har alltid varit emot faktiskt den här obligatoriska ursprungsmärkningen, därför att vi tycker inte att just ursprungsmärkning säger någonting om varans ursprung egentligen. Inför omröstningen uppmanade Svensk Handel därför de svenska EU-parlamentarikerna att rösta nej. Argumentet var att ursprungsmärkning riskerar att ge en falsk trygghet. Det blir ju nästan vilseledande för konsumenten om du sätter i en etikett på plagget där det står Made in Italy när sulan kommer från Argentina kanske, och sen kommer ovan lädret från Bangladesh. Och kanske i värsta fall också kommer lädret från de här garverierna. Då har man egentligen bara vilselett konsumenten med en märkning. I brevet pekar Svensk Handel också på att konsumenterna kan drabbas av ökade kostnader på ungefär 15 kronor per vara. Jag tycker man kan vända på frågan och säga, vem är det som får betala priset idag när vi inte vet vad vi köper? Det är ju de i andra änden som tillverkar under de här fruktansvärda förhållandena.
Även om man skulle anlita en skofabrik i Bangladesh så kan man kräva att lädret ska komma från schyssta garverier. Det här är ett ständigt arbete att jobba bakåt i kedjan och det är komplicerat och det är inte lätt. Vi hör ju en röst i programmet som säger att konsumenterna måste ta sitt ansvar. Hur ska man göra? Ja, det är ju inte lätt som konsument, men konsumenten måste ju vara för det första medveten om att det kan se ut på det här sättet och sen också agera genom att ställa frågor till de företag man handlar av. Man kan ju faktiskt fråga i skobutiken, det är ju inte säkert att expediten vet exakt hur det ser ut, men man kan ta reda på saker och jag tycker att företagen kan också bli bättre på att tala om varifrån man köper varor. Även den svenska regeringen är emot obligatorisk ursprungsmärkning och väntar säga nej när saken slutligen avgörs inom EU. Och medan den politiska debatten pågår här i Europa fortsätter läderarbetare i Bangladesh att gå till jobbet. Ett jobb de inte kan klara sig utan. Vems är ansvaret när andra betalar priset för det billiga lädret? Gå in på vår Facebook-sida och ställ frågor till vår reporter Lasse Wierup. Nästa vecka återvänder Kalla fakta till Knutby. För snart 10 år sedan skakades församlingen av ett morddrama. Idag säger de att de har lämnat det hemska bakom sig. Men polisen som ledde förundersökningen då tror inte att hela sanningen har kommit fram. Vi har löst ärendet, vi har löst mord och mordförsöket. Men vi har nog inte sett hela sanningen i det här. Och jag tror att det kanske finns en botten till det här som vi inte har hittat än.